Att kopiera material mellan två canvaskurser på samma sajt är väldigt enkelt om du är lärare i bägge två. Men om du har två olika sajter, då kan det vara lite trixigare. I det här fallet har jag en kurs här på testsajten och jag vill kopiera över den till vår riktiga sajt. Då gör jag så att på testsajten så går jag in i kursen. Och så går jag längst ner till inställningarna. Och där väljer jag att jag vill exportera kursinnehållet. Jag väljer att det är hela kursen jag vill exportera och så klickar jag på att jag vill skapa en export. Och nu tar det en liten stund, men denna är liten så det kommer att gå snabbt. När exporten är klar så tänds det upp här uppe att det finns en ny export och jag klickar på den för att ladda hem filen. Och så väljer jag att jag vill spara den. Sen går jag över till den riktiga Canva-sajten där jag vill ha kursen. Och här får jag först se till att skapa en ny tom kurs så att jag har någonting att importera den till. Eftersom jag jobbar på Högskolan Kristianstad så går jag upp på konto, inställningar och verktyg. Jag skriver namn och kurskod och jag brukar alltid se till att ha med ordet test i bägge delar för att jag säkert ska kunna skilja den från de riktiga kurserna. Och så klickar jag på skapa kurs. Och när den är skapad så kan jag antingen gå till översikten och hitta den eller kan jag gå direkt via listan här nere. Och i den här nya tomma kursen går jag ner till inställningar. Väljer importera kursinnehåll. Och väljer innehållstypen Canvas kursexportpaket. Letar upp filen jag laddade hem. Jag tror den finns i hämtade filer. Japp, där fanns den. Öppnar den. Och sen kan jag antingen välja allt innehåll eller specifikt innehåll. Och skillnaden är att om jag väljer allt innehåll så kommer även kursinställningarna med. Det kan vara lite farligt att hämta in kursinställningarna eftersom att de skriver över inställningarna som har skapats automatiskt på sajten. Men i det här fallet så ska jag bara ha den som en backup så jag vill gärna att den skriver över inställningarna. Och jag vill justera inlämningsdatum genom att ta bort alla inlämningsdatum. För jag kommer som sagt att använda den här som en backup. Och sen klickar jag på importera. Och efter en liten stund står det att den är färdig. Och då har jag fått in alltihopa som jag hämtade från den andra sajten. Jag ska bara kort nämna att om det hade varit så att de här bägge kurserna hade varit på samma sajt så hade det inte funnits någon anledning att först ladda hem den och sen ladda upp den. Utan i så fall hade jag valt att jag ville kopiera en Canvas-kurs och så hade jag letat upp originalkursen här för att importera material från den. Men så var det inte i det här fallet.